Ja, så där kommer den runkar. Ja. Ja, desto mer du tar i, desto skönare blir. Oj. Varmt välkomna till podd 43. 53. Nej, 52. 53. 52. 52. 52. Är du helt loss idag? Ja, det är fan, det är söndag. Flöt. Det är söndag. Det är söndag som vanligt. Ja. Klapp, jag glömde synka. Så. Mm. Är det lugnt nu? Ja, nu är det lugnt. Jag ska bara lyssna på det här trevligt. Vänta. Åh, är inte minst. Vänta. Jag ska inte stanna. Tyst då. Det hördes ju knappt. Det var roligare om det var en burk, för då hade vi knäppt en bärs liksom. Söndagsbärsen. Hur mår ni? Skit. Jag är lite trött skulle jag säga. Lite seg i kroppen här. Jag mår fantastiskt. Jag mår faktiskt fantastiskt. Ja, du gör det? Ja. Ja. Förutom att jag har varit sjuk hela helgen. Jag förstår inte var det kommer ifrån faktiskt. Nej, vi spelade in i fredags. Mm. Just det. Och sen bara kom jag hem. Kom i bilen. Hem. Jag kom hem. Jävlar vilken fart du fick när vi avslutade där på kvällen. Att du åkte med din egen bil. Ja. Jävlar vad snabbt det gick. 140. Shit, och runka samtidigt. Ja. Chilla. Nej, så kom jag hem så hade jag sån jävla huvudvärk. Och sen hade jag feber hela den natten. Sen spydde jag. Mm. Så gick jag upp och spydde. För vi skulle ju iväg tidigt morgonen. Mm. Just det, vad hände med dig på den morgonen? Vi tar det snart. Vänta, så jag berättar background story. På lördagen skulle vi iväg till Stockholm, jag och Fille och några till. Men jag var ju sjuk och spydde, så jag var inte med. Nej. Men du följde inte ens med? Ja, men inte om jag spydde på kvällen. Hade nej, det är jävligt sant. Då orkar jag inte åka upp till Stockholm. Jävligt fitta. Är jag en fitta? Nej. Skoja, chillar. Ja, i alla fall. Så vid 9:30 så ringer Oliver mig. Som skulle med också. Han bara, bossan svarar inte. Vad är koden till portkoden? Sen bara, okay, jag vill se det här. Så han ringer mig i FaceTime. Ja. Och sen bara filmar han dörren så här. Sen plingar han på typ 100 gånger. Och Fille kommer ut så. Nej. Och då har de skitbråttom. För 12:00 ska de vara i Stockholm. Och då är det möte. Ja. Och du vet, det är inget så här bajsmöte. Det är ett möte med ett annat företag. Och det ska skrivas kontrakt. Och du vet, allt sånt där. Och han står i kalsonger 9:30. Jag har inte packat eller någonting. Och du vet, han skulle på fest och grejer. Ja, men, i Stockholm. Men Fille. Ja, men lyssna. Vad hände? Ja, kolla, vi satt uppe ett tag, gjorde vi. Men när jag la mig i sängen, jag blackout. Helt svart blev det. Jag kommer inte ihåg att jag somnade. Och sen vaknade jag på morgonen av ett plingande. Jag bara, fuck, mobilen, den är död. Och jag vaknade i panik. Jag har inte packat, jag har inte gjort någonting. Och sen står Oliver där. Och jag bara, fuck, just det. Jag ska iväg. Fick du lite stress? Vad skojar du? Vi satt upp och spelade det jävla ankspelet. Ja, det gjorde vi. Det är som Amungus fast man är ankor. Så man springer runt och dödar. Och den mördare. Som maffia. Hur länge var du vaken då? Tre kanske. Och så bara så blackout. Men jag la mig sen. Nu ska jag sova liksom. Ställa larm. Så bara blackout. Kommer tog något. Mobilen dog. Mobilen var död, ja. Oh, chilla. Allt blev bara fel. Ja. Men då var vi i Stockholm sen då? Vi kom 5 minuter sent kanske, så att det är lugnt. Ja, det har varit ändå lite. Ja. Men det är ändå, 5 minuter sent är ju helt okej. Okay. Ja. Nej, inte om det är ett stort möte. Nej, om man kanske, men det är okej. Då säger man så här, ja, det var trafik. Exakt. Ja, det är ju Stockholm ändå. Ja. Ja. Och sen var ju, det var ju... det var kaos där. Kungen firade sin 50-års på tron eller fan vad. Så det var ju kaos i Stockholm. Vad fan. Ja. Ja, det hände mycket. Jag hörde ändå att du var på rave i Stockholm. Ja, men nu tar vi det sakta. Techno-rave-grejer. Ja. Först nej. Nej, först var det så här. Vi åkte till Stockholm. De hade sitt möte. Jag och de andra grabbarna som inte var med på mötet, vi gjorde ju andra saker. Så vi åkte till en polare där. Och drog ladd. Nej, vi började festa faktiskt då. Vi är två ungefär. Med ladd. Nej. Jag låter dem snacka bara. Ja. Vi kör lite alkohol och sprit och shottar och lite så här. Värmde upp lite. Ja. Sen gick vi till var det full då? Nej, alltså man bygger ett lager bara lite så här skön vibe liksom. Yes. Ja, sen gick vi till 12 heter det. Va? 12 vid Globen där. Ja, det hette 12. Ja, jag tror det. Okej. Okay. Och sen är det så här, är det en nattklubb? Nej, för fan. Det är inte gäller. Det är så här matställen och det är arcade så här games och du kör så här pingis mot varandra och biljard och det är så här
spelmaskiner och allt vad fan det är. Ja. Så nice. Vi var där inne i några timmar. Och då så, var du så... skitfull? Nej. Vi hade skitkul där hade vi. Fan! Ja. Ja, och sen så gick vi hem. Sen började ju allt då. Sen skulle du mötas upp vid det där eventet då, eller festen som jag trodde. Jag hade förväntat mig så här, ja men jävla nice Stockholmsfest liksom. Jag har inte festat i Stockholm någon gång. Mm. Och så kommer vi in där. Och det första vi hör då är meditation liksom. Alla sitter på golvet och mediterar och hör på så här lugn musik som jag gör när jag somnar liksom. Sån. I en timme ungefär. Och vi bara, jag och Erik och Oliver bara, nej, vad fan är det här? Men jag, alltså så här, jag vet inte, det var skitbra gjort och det var så här ascoolt. För att det var Alex, vet du, hans bror, han har gjort det här eventet liksom. Men just det. Men det var så skevt, för jag hade väntat mig värsta partyt liksom. Ja men alltså, jag kan se med Fille framför mig där, sitta så här, luta handen mot, huvudet mot handen och bara... Och du, man har klunkat några shots. Och man tror man ska in och bara, man ska dansa, ja, ja, och sjunga till Ricky Rich. Och man ska, ja, ja, köra liksom. Just det. Och så kör man in avatar-ang-mode liksom. Jag hade nog in på några bärs där. In på 10-12 bärs. Då hade jag satt mig ner och försökt meditera. Ja, men folk låg ner och satt ner och liksom så här, bara kände feeling. Jag bara, nej, jag vet inte. Jag är inte sån. Men gick ni vidare därifrån sen då? Från det sen... Det var ungefär en timma. Sen byggdes det upp lite. Det blev mer och mer och mer. Och sen kom det party sen. Mm. Men det jag inte visste och var beredd på, det var att det var började rave liksom. Det var rave. Det var sådana rave-låtar. Alltså, helt otroliga baslåtar. Hela huset på dunka. Hade jag gillat det? Ja, du skulle nog gilla det. Men var det techno eller vad var det? Ja, det var techno. Det var ljus överallt och det var så här techno. Alltså, typiskt techno-låtar. Och XCC eller... Ja, det var mycket nog en del som var påverkade av någonting. Och du tog också. Ja, men nej, det gjorde jag inte. Man såg folk liksom så här blunda och så här liksom. Aj, shit, som zombies. Ja, men, hallå, när vi var på Gotland. Ja! Kommer du ihåg det? Vi var omringade av zombies. Ja. Ja, de gick ju på någonting. Ska vi de berätta om det? Innan vi går in på vi fortsätter på Stockholm va. Sorry. Kör, ja, men, vi har ju varit med om det här. Som vi kallar en zombie-apocalypse. Zombie-apocalypse. Ja, men det var ju inte om det. Ja, jag har varit livrädd. Och du vet, det var som en film. Vi hade ju en turnébuss som vi strandade i skogen. Det var ju du, jag, Jerre och Albin då. Mm. Det var vi fyra. Exakt. Det här året. Så vi strandade den. Mm. Vi skulle laga lite mat va, innan vi gick in till stan och festa. Ja, men vi satte ju upp oss vid en... Vid en sjö. Ja. Vid en typ liten... Elda lite. Ett kalkbrott typ. Ja, elda lite. Ja. Laga mat. Sen hör vi i skogen att det är rave där. Just och du vet, det är riktigt rave. Typiskt, ja, det är rave, ja. Är typiskt skogsrave. Ja, men du vet, och de plockar ju svamp. Ja. Inte kantareller. Nej. Något annat. Och lite... Karl-Johan kantareller kanske. Kanske. Eller flugsvamp. Vi vet inte. Nog mer inne på flugsvamp tror jag. Ja, och kanske något kemiskt. Ja. Det vet vi inte. Typ citronsyra. Ja, exakt. Exakt. Och sen tydligen så dör, eller vi har ju värsta dunkmusiken i vår. Vi vibar ju. Alltså när ni har på musiken så hör inte ni det. Nej, så fort det stänger av. Vi hör ju genom, för vi sprängde ju inte. Nej. Men det vi hör att man hör så här dun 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 dun. Så var det helt knäppt i skogen. Okej. Så hör man typ att någon... Som någon rök sladden. Ja, det var som någon rök sladden. Och så bara, du vet, så här, sänk en film när du kollar mot skogen. Så bara kommer ut zombies. Nej, men det går verkligen så här. Jag hoppar in i bilen. Så jag bara, nej, I ain't gonna do this. Så jag hoppar in och lägger mig en liten stund. De känner ju att vi har musik vid våran vän. Just det. Så de, du vet, så här, vi hör typ att det är deras elgenerator som har gått, hör man. Och så de bara byter plats. Dansande samtidigt så här. Och blundar. Och de gungar som vågar. Sen bara är de runt våran bil. Och bara går runt våran bil. Och bara så här. Alltså, ni räddar våran kväll. Och sen vi står och tuggar. Det var någon som försökte ta sig in i världen. Ja, ja, ja. Praktiskt droppkicka henne. Nej, men jag ligger där. Det var samma sak som när de värjarna kom och putta på. Någon annan dag. Men kommer du inte ihåg när det kommer fyra epa-traktorer med dvärgar och bara putta på bilen och jag ligger och sover? Ja. Det var ju typ samma feeling. Jag ligger där inne, halvsover, och så kommer in någon jävla zombie. Jag bara tittar på människan så här och hon bara... Och sen gick hon ut. Ja, det var det konstigaste jag varit med om. Ja, det var lite skumt.
Back till Stockholm. Så du har också varit på en sommarkopplingsfest? Några stycken var det. Uh-huh. En gick inte att prata med. Han stod så här, han, så här. Alltså, han bara började ta på oss och vi bara, fan, vad är det här för något? Det var en, men han fucking igen. Så lät de. Side effect. Nej, men det var några stycken, men alla andra vibe liksom. Men det var inte riktigt min grej, skulle jag säga. Du vill inte gå på techno-rave igen liksom? Nej, jag tänkte party-party. Det här var liksom... Det här är rave. Ju party-party. Du hittar ju inte större party-party. Nej, men party för mig, det är inte rave liksom. Men nej. Ni var ändå där till klockan 3, eller? Ja, vi var där till 3. Vi ville dra hem vid 01, men... han, vi skulle sova och ville stanna kvar. Tänkte vi så här, okej då. Din pojkvän. Och de 2 timmarna var de längsta jag har varit med om, alltså. Visst, när du... Erkänd, du tänkte så här vid 01 typ att du ville gå hem. Vad fan, jag skulle stannat hemma. Haft min godiskaka eller min chokladkaka. Suttit och kollat på någon god film. Ja. Oh, alltså, det skulle vara otroligt. På tal om film så kollade jag Transformers. Ja, det är pissdålig. Men va? Ja, det värsta. Du förstår ju inte det där i såna fall. Rasmus är den enda jag vet som har älskat varenda jävla Transformer-film som typ flera år tillbaka. Ja, den sista var värdelös. Men jag vill inte ens se den. Nej, jag inte det. Men vad fan? Nej, för vi har typ samma smak på film. Ja, men den var ju för mycket robot. Ja, men vad fan? De har gjort den bra ändå oavsett fast de har så här kastat hela konceptet. Ja. Ja, det funkar. Jag kollade på Warrior idag. Och den var bra. Jag grät. Ja. Igen. Trevligt. Alltså jag har sett den typ 10 gånger, men jag gråter varje gång. Den är god. Ja, jävlar. Jag var på gymmet i morse också. Fan, du är med mycket. Men jävlar, vet du. Jag vaknade vid 10. Tänker så här, fan. Eller jag vaknade vid 7 först, för jag skulle ha tvättstugan. Men så var det likadant som en annan helg. Tittar ner i tvättkorgen så här, 4 tröjor. Nej, skit i det, orkar inte. Som de. Vaknade vart efter vid typ... Klockan var väl typ 10. Tänker nu ska jag gå och träna liksom. Och det är bröster då. Helvete, jag har inte tränat på 2 dagar. Igår var jag på hockey när ni var i Stockholm och var på Technorave. Jag såg det. Det var ju också skitkul. Jävla pishockey. Det, jag tycker fan inte det är kul att gå. Eller det är så här, det var mest trevligt att vara där med familjen. Men att gå och kolla på hockey, jag känner jag, det är inte min grej. Det är inte det. Nej. Vi kanske skulle byta plats liksom. Jag hade älskat Technorave. Fille, du hade aldrig gått på hockey eller? Nej. Vill du följa med på fredag? Det skulle inte vara så kul. Till Brynäs. Ja, det skulle vara kul faktiskt. De körde sin första SHL-match. Ja, det skulle vara kul att se. Vi ska filma lite. Redan. Nej. Vi ska filma deras första SHL-match. Premiären var ju torsdags. Ja, men inte för Brynäs. Har 2 matcher. Har redan kört 2 matcher? Ja, mot HV och mot Oskarshamn. Ja, Brynäs körde sin första på fredag. Vi ska bara dit över dagen. Mm. Så då kan du följa med. Absolut. Ja, men så vaknar jag och drar till gymmet då. Ska jag köra bröst. Och så är det som vanligt. Man går där och bossan är skällt på med varenda jävla gång vi har gått och tränat. Lägg inte på så mycket vikt. Kör låga vikter nu. Bara för att komma igång liksom. Vi har bara kört i 2 veckor. Ja, men så vi inte skadar oss liksom. Jag är expert på att skada mig. Ja, det är du. Vad tror du jag gjorde då? Skada dig? Nej. Men jag lassar på mer och mer och mer och så går jag. När jag går till vikten, då tänker jag inte mer vikt. Inte mer vikt. Nu kommer jag skada axeln. Inte mer vikt. Mm. Jag slutar med att jag hade 65 kilo på varje sida i incline press. Med på maskin. Sen körde 105 bänk. Ja. Alltså det är ju bra om du får upp det liksom, men jag tror jag skulle dö. Trodde jag fan. Men jag får fortfarande upp 100 i alla fall. Ja, det är bra. Det var några som var bredvid mig när jag skulle börja köra bänk som hade ganska högt. Tänkte jävla horungar, jag ska vara bättre än er. Lade sig på 105. Det är ändå bra. Fan, ni kör igång mycket nu på gymmet. Ja. Du gymmar inte då, Fille? Men inte idag, jag har ju varit som han har tränat på 3 dagar. Ja, men var du full igår? Ja. Hur full? 1-10? Nej, jag blev nykter vid 12. Och du drack inte någonting där? Nej, eller jo, jag tog en vanlig Red Bull vodka och sen typ 3 cider. Sen var ingen mer. Det var inte värt. Skulle jag vara jättefull, absolut då kanske, men... Hur mycket la du ute då? Nej, 500 kanske bara. Ja. Så det var inte så det var ingen som åkte fyllecell? Nej. Inget slagsmål? Nej. Det var poliser utanför, så någon gjorde ju något. Men inte ni? Nej, inte vi. Men någon nej. Som fick till det? Nej. Nej.
Att vi är väldigt en riktigt tråkig lördag. Riktigt seg lördag. Ja, det var kul att träffa lite folk. Ja, men ni fick ändå meditera lite. Ja, exakt. Alltså jag stod nästan och garvade lite. Ja. Det där lite synd. Ja, men... nej men det man nej, jag fattar vad du menar. Man vill ju inte meditera när man är. Nej, men jag kan ändå fatta att det var så. Jo, men hade man varit förberedd på att det skulle vara meditation. Exakt. Ja, de tar sin ecstasy. Meditera lite. Man öppnar sinnen liksom. Öppnar sinnena, ja. Öppnar allt. De delar ut lite svamp. Men, inte kantareller. Och sen du vet när det växer byter man tempo med musiken. Och sen bara matchar man hjärnan. Ja, men nu tänker du att alla var påverkade. Det var några stycken. Jaha. Typ 2-3 liksom. Du och dina kompisar. Nej. Du, Oliver Eriksson. Men det var ju liksom så här folk som är i den världen. De tror på Gud. Det här liksom. Tror på det här. Ja, men de tror på det här övernaturliga, eller vad fan heter det? Det är något speciellt. Spiritual. Ja, spiritual. De är spiritual. Men de ska lämna sin själ och exakt. Ja, exakt. Jävlar. Så det blir fel när vi andra folk. Ni är där för festa liksom. Vi är ju lite vi är de här bönderna liksom. De är ju så här fina stockholmare liksom och spirituella. Det krockar. Vi andra är liksom ja. Men de vill ju sitta på månen och se sig själva. Nej, vill bara... Vi kan sitta på en parkbänk och bara dricka sprit. Medvet, liksom, ja. Det blir lite som en... Ja, det var en dålig kontrast. Ja. Som en atombomb. Du vet hur man skapar en atombomb? Just det, ja. Jag har sett en YouTube-video. En atom som krockar med en annan atom, va? Nej, den klyvs annars. Ja, exakt. Man klyver atomen. Ja. Bra förklarat. Fantomen. Ja. Innan vi skulle åka hit. Idag? Det hände nu. Alltså för en timme sedan. Innan du plockade mig? Ja, exakt. Jag tog en näp ur det. Tog du inte svamp? Nej, okej. Det kanske efter side effects. Eller tog du näp? Jag tog en näp på hur länge? På en timme. Det är för långt. Ja, jag vet. Men jag vaknade lite till och från. För att jag drömde så in i helvete. Det var sjukt. Drömde du? Ja, men jag vet inte om det var... Jag kommer ihåg att jag kollade TikTok, sen började jag slockna så här lite. Och då, min hjärna uppfattade det som att jag kollade på en jävla sömnparalys, YouTube-video liksom. Och i den här videon, jag kommer ihåg det så jävla klockrent. Han började snacka om massa grejer som hände i min, som han gjorde så att det hände i min dröm. Mm-hmm. Det var så stört. För att, jag vet inte, vi gick runt och sen var det massa jävla... Som vi snackade om ravet. Så här spirituellt grejer. Mm. Med alltså spöken som bara var överallt. Och sen började han snacka och det bara kom in i mitt huvud. Jag blev helt fucked av det där. Då kan man säga, jag tror att du var med om en liten sömnparalys. Det kan vara så. Men jag vet inte riktigt, för jag vaknade upp. Och sen direkt när jag sa om, du kom in i samma dröm. Ja, det är sömnparalys deluxe. Ja. Och sen så det sista som hände, kommer jag ihåg. Precis när du skrivit att du är redo liksom, att vi skulle dra... Då bara hör jag ligger och sover och sen hör jag dig bakom mig. Mig? Ja, jag hör dig. Du bara säger, ligger du där och sover, vi ska dra typ nu. Och sen kommer jag ihåg det sista jag sa, viskar så här, väck mig. För det var så jävla obehagligt allt det här som hände under den här timmen. Och sen hör jag dig bakom dig och jag bara, väck mig. Och så vaknade du. Ja, jag var tvungen, jag stressade mig upp själv. Mm. Jag så här skakade för att komma ur drömmen. Och sen vaknade jag och ingen var där. Jag bara fuck, jag andades så jävla snabbt där. Fille och jag har pratat lite. Och det har ju spökat hela veckan när han har varit ensam hemma. Jaså? Det är det. Det var ju en sak som jag hittade. Jag var och käkade middag. Fille sa så här: jag hörde någonting i hallen i natt. Mm-hmm. En stor smäll. Alltså någonting som ramlar ner någonting. Alltså något tungt. Så bara kolla lite i hallen. Så kollar jag i förrådet. Och då är det så här, då har mamma tvättmedel uppradat sig jättefint. En saknas. Och jag bara, what the fuck? Kolla ner. Och den ligger på golvet. Nej, men i en sån här hink så det smällde ju ordentligt. Liksom. Och du har hört knackningar. Ja. Och sen har jag känt mig lite iakttagen nu när jag varit själv. Chill. Och sen händer det här liksom. Oh, för då sov vi ju med en öppen dörr liksom ensam i huset eller i lägenheten. Jag vet inte vad det är med min hjärna. Det är skönt att mamma kommer hem imorgon. Ja. Kan hon massera det lite? Ljumsken. Nej. Massera. Jo, kan mamma massera din ljumsken.
Ja. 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 Lucky svar på agendan. Jag har ett segment. Du har ett segment. Jag har ett segment. Okay. Och det är ett eftertraktat. Jag har fått ett par DMs senaste veckan. Det var ett tag sedan vi körde det här. Kan ni gissa vad det är? Nej. Eklund Tournament. Ja, oh, det är en Eklund Tournament. Det är en Eklund Tournament på gång. Okej. Okay. För sist så tänkte jag hade det där på agendan, men det... Du pratar lite för mycket. Åh, käften! Men chilla. Det var jävligt mycket, mycket om hunden. Så vi kommer kanske till den också sen. Åh, på tal om min hund. på tala på den jävla hunden. Du kommer strypa ut den direkt. Nej! Men jag skojar. Du ska älska min hund. Du ska vara barnvakt hela tiden. Du ska... Du kan ju väl hjälpa till. Nej. När jag ska... Jag får min hund om 2 veckor. Jag kommer råka trampa på den. Nej, vad fan. Du får inte ha min hund. Nej, det är jävla... Nej, men jag kan ta hand om den lite grann. Ja. Det är ändå mysigt. Mm. Så länge den inte kissar på mina skor och sånt. Jo, den kommer inte vara rumsren första veckan. Så praktiskt var den första veckan. Praktiskt måste du gå igenom det teoritest först. Han kommer inte klara att ta hand om hund. Nej, det jag har fan upplevt med hundar. Har du tagit hand om? Ja. Ja, då så. Då ska jag inte, ska inte säga något. Ibland så ska jag ta hand om hunden. Mm. Jävla fitta, du har aldrig tagit hand om en hund. Men du säger att du ska trampa om en hund, på en hund. Ja, så. Men det, jag trampar ju på den för att den är så liten, vet du. Ja, just det. Ah, okay. Ja, just det. Mm. Just det. Fråga nummer 1 på Eklund Tournament. Hur gammal är Eminem? Men shit, vänta. Men vad fan? Vad börjar vi igen? Okej, okay, men gärna kan jag få en Japaleno? Jag börjar snurra här. Jag säger snabbt bara 45. 45? Mm. Han är 53. Du sa 45. Mm. 53. Mm. 50 är rätt svar. Jag vann. Du var närmast. Mm. Kom igen då, din jävla byracka. Okay. Jag trodde fan inte han var 50 bara. Nej, inte över 50, det är, men det är. Det är. Det visste jag faktiskt. På pricken. Ja. Vet vem Tom Hardy är? Ja, nacken. Ja, nacken, ja. Där har vi. Han har värsta nacken. Han har värsta nacken. Han är med i Warrior. Han är med. Det var det lite därför jag ville. Han är med i Spider-Man. Han är jättebra. Venom. Han är med i Peaky Blinders. Ja, yes. Han är hur gammal är han? Han är 42. Det var inte frågan. Nej. Men, eller han är 45 faktiskt. Ja, men då. 3 år. Ja, kör. Han kör ju BJJ väldigt ja. Mycket. Yes. Väldigt duktig i det. Väldigt duktig. Men, vänta, vad är det? BJJ, det är det jag tränar. Blowjob. Jobs. Ja. Liksom. MMA. Nej, alltså. Alltså strypa ut, alltså brasiliansk jiu-jitsu. Grappling, Fille. Grappling, fast med en sån här nu. Säg det då. Men BJJ. Jag har aldrig hört BJJ. Men det är dumt. Jag har aldrig hört det. Ja, nej, det är klart. Vad står BJJ för? Inte fan vet jag. Inte jag heller. Brasilien jiu-jitsu. Brasilien jiu-jitsu, det gör det ju. Ja. Det är bra. Ja, men vilket bälte har han? Är frågan. Vad finns det? Det är ju sån karate liksom. De bältena, de färgerna liksom. Och kanske inte samma ordning. Vad är bästa bältet att ha? Svart. Ja, bra. Och sen brunt. Nej, inte BJJ. Det är inte det bästa. Är det inte? Det är rött. Är det rött? Fast det går typ inte få. Han har grönt. Du säger blått. Ja. Du säger grönt. Vi mixar dem så har vi lila. Och det har han. Det har han. Ja. Så ingen fick rätt. Bra, teamwork. Nej, ingen fick rätt. Nej, men det var coolt att det var. Ja, det var jävligt coolt. Är du säker att det lila? Det blir mix liksom. Ja. Ja. Hej Siri. Vilken färg får man om man blandar grönt och blått? Jag hittade det här på webben. Nej, men... Ja, bra Siri. Svara. Ja, men det är, ja. Det blir lila. Det blir lila. Så, nyss, alltså. I alla fall. Så ingen hade rätt där. Nej. Nummer 3 här då. När dog den sabeltandade tigern ut? Va? Vem då? Den sabeltandade tigern. När dog den ut? En samel. Sabeltandad tiger. Vad är en sabeltand? Men du vet han i Ice Age. Diego. Ja. Han som har två. Jaha, de är så långa tänderna. Ja, när dog de ut? Oj. Inte tänderna, men själva djuret. 50 miljoner år sedan. 15 miljoner år sedan. 50 miljoner år sedan. Ja. Då fanns det dinosaurier. Dinosaurierna var väl 200. Eller 150 år sedan. Eller nej. 150 år sedan. 150 miljoner år sedan. Jag vet inte. 1800-talet dog dinosaurierna. Exakt. Nej, men vad fan. Okay. Antingen har man hittat en jävla nedfrusen tandjävel. Ja, men det spelar ingen roll. Den är död. Det är inte säkert. Han kanske lever. Det kanske är experiment. Så här måste vi gå igenom. Fille, vi måste gå jag sa 50 miljoner, det är mitt svar. När var istiden? Ja, det är där jag vill komma till. Ja. Var istiden först? Nej, ja, jag vet inte. Fille, var jag det var innan dinosaurierna eller efter dinosaurierna istiden? Innan. Nej, jag vet inte. Jag vet inte heller. Om han skrattar så var det ja, efter. Ja. Alltså, ja. Men säg ett svar bara. Säg 30 miljoner år sedan. 30 miljoner år sedan. Vad fan skrattar du åt? Det är så jävla
himla fel. Är det? Ja, det... 150 miljoner år sedan. Det är typ såhär några 100 000 bara. Nej, det är 12 000 år sedan. 12 000 år sedan? Ja. Och då har den ut, men va? Då är den ut för 12 000 år sedan. Levde inte den tillsammans med dinosaurierna typ, eller? Jag ska vara tyst. Ja, men jag kan inte det alltså. Ja, men det var en kuggfråga. 150 miljoner. Ja, jag sa 50-30. Ja, inte riktigt. Men om ni tänker Ice Age, så är det ju första Ice Age är det med människor. Va? Ja, men det är ju dumma huvudet. Det första med Ice Age, människor? Ja, det är med människor redan. De ska ge en bebis till en stam. Och då är det en sabeltandad tiger, men det är han. Ja, det säger jag fan. Och det är ju inte 150 människor miljoner. Har inte levt 150 miljoner. Nej, har de inte. Nej, men den var svår. Jättesvår fråga. Svår för folk som inte bryr sig. Men det man lär sig något nytt varje dag. Ja, det är ja, men, så, bra. Nästa fråga då. Fråga nummer 4. Men ja, det, vem, vad svarade du på den där? Är vi ingen får poäng för båda. Nej, men det var för mycket. Oh, hur många galaxer finns det? Tror man. Ungefär. 150 ja, miljoner. Typ. Va? Vadå va? 150 miljoner. Okej, jag ska inte säga någon. 150 miljoner galaxer. Alltså, vad är det de säger? Jag såg en jävla TikTok om att jävla stjärna eller planet är en galax eller något så här. Så nej. Det finns hur många galaxer som helst. Jag tror 150 miljarder galaxer. 150 miljarder galaxer. Ja. Antingen är det typ så här 8 eller 150 miljoner. 8 galaxer finns. Ja men typ, jag säger det. Antingen är det jättelite eller hur många som helst. Ja. 8 stycken. Men det är det jag säger. Men jag säger det. Antingen är det jättelite eller jättemycket. Jag säger då får du säga. Jag, 400 miljarder eller något. Inte fan vet jag. Och du sa 150 miljarder. Ja. Ja, det är 2 biljoner. Ja, men ja, det är inte ens liksom... Och det är sjukt. Ja. Och det var 2016 man hade fått fram det där. Så det är ju över 2. Ja, det är över 2 stycken. Ja, men det är, universum och rymden expanderar ju hela tiden. Ja, det är över 8, Fille. Vad heter våran galax då, Fille? Vintergat. Visst inte du. Vad heter våran granngalax? Det har jag inte koll på. Ekolod. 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 Okej, fråga nummer 5 här nu då. Ja. När grundades Norrköping? Va? Mm. När grundades våren? 1955. Nej, 1955. Oh. Jag skojar. Han skojar inte. Nej, jag skojar. Nej. Var det ditt? Låser du 1955? Jag går ner lite. 1920. Mm. 1680. Då blev det Norrköping. Vad sa du? 1680. Ja, det är fan sant alltså. Något där ja. Jo, men jag kommer ihåg att jag har sett någon skylt typ att det är gammalt. Ja. Men jag håller väl kvar med mitt 1920 eller fan. Är du helt hundra? Du får möjlighet. Förändra. Ja. Säg 1880. Det är nästan samma. Ja. Vad sa jag då? Du sa 16 någonting. 16, ja, 16 är för långt. 1650 säger jag. Ja, det är helt... Det är några hundra år för mycket. Ja. 1283. Jävlar! Mm. Norrköping är gammalt. Och Linköping 1287. Ja, det var ju på vikingatiden. Någonstans där dog ju vikingarna ut. Just ungefärligt. Det var inte så länge än så. Men det var under 100 år. Är inte det helt sjukt att vikingarna, de kunde för sig prata med varandra? Kunde de? Vad tänkte du? Nej, men jag tänkte... Det får ju funnits olika språk sen tidens begynnelse. Ja, men för jag tänker så här. Säg att de pratar ju gammal danska, gammal svenska, gammal norska. Ja, men okej. Okay. När levde vikingar ungefär? 500-talet? Ja, 700 började tror jag. 700? Vi vet inte riktigt. Det börjar ungefär där och sen slutar ungefär på 1300. Ja, men vi säger att vi säger 800. På 900-talet fanns det vikingar. Ja. Ja, okej. Okay. 900-talet. Hur många år sedan är det? 1300 år, nej vad fan blir det? 1200 år sedan. 120. Ja, okej, säg ungefär 1000 år. Mm. Det är egentligen bara, om man räknar, det är ungefär 13 människoliv på rad. Mm. Alltså om du tar från en föds till en död, och sen föds en annan, om du sträcker ut det så var det generation, 13 generationer. Generationer. Ja. Det är ändå inte mycket. Stört, alltså. 13 människor som har
13 farfar och farmor liksom. Ja, det är fan inte. Och då hader, hyder, moder, hader. Ja. Pratar man då. Ja, och döda varandra bara. Ja. Jag ska ha din get nu. Slice. Ungefär. Nej, men där, nu var lite ute och cykla på den då, men 12.83 ja. Grunden snart köper. Det var stört. Nu står du 2-1 till Rasmus. Ja, och vi är inne på sjätte frågan. Sista. Har du rätt här, vinner du? Ja. Har du rätt blir det en utslagningsfråga. Ja. Mm. Lycka till, Filip. Men vad fan står det bara 2-1 för? Ja, för ni har haft jätte mega ultra. Fick inte göra det för galaxerna. Du säger 8 på den. Jag säger 400 miljarder för fan. Ja, då får väl du den rätt då. Det var ja, men du, okej, 2-2. Jag sa det var 2 biljoner så jag tänkte att ni det var så långt ifrån. Ja, liksom. Fast han vann faktiskt sen. Ja, 2-2 säger vi. 2-2. Vi säger 2-2 bara. Ja, vi säger 2-2. Så vinnaren vinner. Vinnaren vinner. Mm. Mm. Är du beredd då? Ja, alltid. Är du beredd? Yes. När sägs man ha hittat det första UFO:t? Uff, det är väl 2012. Nej, jag skojar lite bara. 1904. Jag tror fan 1800-talet alltså. Nej. 1850. Ni kan få en andra chans båda två. Nej, men jag är stensäker. Du är helt stensäker. Ja, 1904. 1800 blankt. Nu kan man säga typ 2000-talet. Och då litar inte jag på det. Lockar du 1800? Ja. Helt stensäker. Ja, det är. Jag ser det på hans min. Det. Jättesäker. Du lockar 902, ja, alltså 1902. Mycket, ja, jag har kollat mycket på dokumentärer. Och stenkoll på det här. Så 1902 vet jag att det är rätt. 1000-talet. Rätt svar är 1904. 1947. Va? Oh. Ja. Jag var inte helt hundra riktigt, men då har man bilder sen i alla fall. Ja. Jag var ändå nära. Mm. Så jag vann. Come on. Tack så jättemycket allihopa för att ni har varit med mig på den här resan. Jag har vunnit varenda jävla EK-tournament. Nej, jag var förra. Faktiskt inte. Jag vann nästan förra. Varenda tournament. Jag vann förra också. Jag gjorde det. Okej. Okej. Fille har vunnit några. Ja, faktiskt. Du har vunnit någon. Några stycken. Ja, exakt, ja. Några stycken. Men det, där har vi faktiskt ett jävla frågetecken. Det här med UFO, känner jag. Mm. Ja, nu har vi pratat lite om galaxer och rymden och UFO och sånt. Tror ni på UFO? Nej. Jag tror, i Sverige, tror ni man har hittat på riktiga? Nej, det tror jag inte. Det tror jag inte. Tror ni det finns någon möjlighet att det här med Area 51, att det finns någonting med, ja, jag tror att Area 51, det står för något annat, tror jag. Jag tror inte det har någonting med rymdvarelser att göra, utan de skapar hemlighetsstämplade vapen, tror jag. Ja, men inte mer bara forskning. Vapen. Mer forskning, testar sjuka konstiga saker, ja. Kanske testar att bygga, ja, men typ bygga saker som inte vi människor ska se. Ja. Typ inte fan vet jag, atombomber och, ja, men inte fan, något konstiga saker. Ja. Det var ju som han det var ju någon jävel som har varit med, ja, men varit med på Joe Rogan. Ja. Han pratade om det där, att de byggde massa rymdfarkoster som, ja, som de har testat. Och typ folk har råkat sätta och trott att rymdvarelser, fast det är egentligen USA själva som har gjort dem. Mm. Om man sån här, jag vet inte. Men det är också, vad heter det? Jag tror också att det kan finnas en möjlighet att det finns andra varelser på andra galaxer. Ja, det eftersom jag såg någon på TikTok också om att våra galaxer är exakt likadana som alla andra typ. Och att vi har utvecklats, då kan någon annan lika gärna. Jag tänker så här, vad sa, hur många galaxer sa du att det fanns? Över 2 biljoner. Ja, ja, exakt. Exakt. Det är klart, det känns som det är mindre chans att det inte finns än att det finns. Mm. Mm. 100%. Man känner mig så liten, man tänker. Ja, man känner sig lite äcklad. Det gör man. Men lite. Men bara fatta så här. Vi är så små. Vi är som mitt pissmyror. Ja, mitt liv är inte värt ett skit om man spelar ut det på hela jorden. Men tänk om det är så att varenda galax, så här, vår planet dör ut. Den kommer dö ut snart. Då kommer en ny galax öppnas liksom. Ja, en till jord kanske. Ja, det finns ju säkert jord. Identiska planeter med exakt. Våran på säkert 100 miljoner olika andra galaxer. Mm. Det tror jag 100%. Men jag tror fan inte det finns någonting i Area 51 förutom bara Machine Guns. Nej, det tror inte jag heller. Däremot kanske man utomjord forskar mer där. Mm. Jag vet inte. Tror du ni kommer vara med någonting om att vi kommer hitta liv på någon annan planet i vår livsspan? Om man säger att vi blir snitt 80 år.
Vi säger snitt att inte vi jag, blir. Jag blir 120. Ja, men vi säger att vi blir 80. Tror ni på de här 60 åren vi har kvar att det kommer hända någonting sånt? Jag hoppas det. Antingen en nyhet. Ja, det finns någon annan planet. Eller, eller så bor vi redan på en annan planet. Eller nej, inte, inte så, men att man har utforskat en planet som man kan bo på. Men Mars som man väl kollat lite på. Undrar hur långt Elon Musk kommer. Han vill ju att vi alla ska flytta till Mars. Undrar om han når det under sin livsspann. Hur gammal är han? Typ 50? 50 bast. Han har max 5 år kvar att leva. Nej, men 20 år kvar. Nej, jag tror han har mer. Jag tror han har 50 år kvar. Han lägger kom på något piller där man kan leva hur länge. Han lyckas. Han kommer lyckas med det. Han kommer lyckas. Ja, undrar vad som kommer hända under vår livstid. Tror ni det blir till världskrig? Ja. Tredje jag vet världskrig. Jag vet inte hur det ska bryta ut och hur vad som kommer hända. Men jag tror inte AI. Det kommer vara som andra. Ja. AI-krig. Eller om Ryssland fortsätter. Och Ryssland efter Ukraina så går de upp kan till... Kan vara så. Fast Ukraina håller väl på att vinna eller? Ja, vi, jag har inte koll på det där kriget. Inte jag heller. Nej. Ska vi dra en jingel? Ja, vi drar en jingel. Jag hämtar ju min hund om 2 veckor. Så jävla nice alltså. Nu har vi kommit på en namn? Nu har vi bestämt ett namn. Vart Freja? Nej. Nej. Kia. Det var Kia. Ikea. Den... Ikea. Ja. Ikea. Jättebra namn. Nej, men Kia. Som bil. Bil. Nu dog lite lysrör. Som bilmodellen. Fast med Q. Bilmärket, ja. Men den hette ju den när ni... Ja, den hette det. Alltså, ni bytte. Och tydligen så hette ju alla valpar något med Q. Så den här uppfödaren, hon kör igenom alfabetet när de får ny kull. Åh jävlar, hon är på Q. Hon är på Q. Så då, shit, alltså. Nästa blir... Q, vad fan har du efter Q? A, B, C, D, E, F, G, Q, R, S, T, Q, R, S, T, U, A, Q, Q, det känns som det är i slutet. Men Q är ju i mitten för fan. Nej. Q, R, S, T, U, V. W, O, S, O, så är det ju. Så den ska heta Kia. Kia Ceed. Ja, och där har jag också övat det. Kia! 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 Så det är ju alltid skönt att säga. Ja, absolut. Om nu har vi köpt hundbur. Men du skickar bild på det. Jag tänkte så här när jag skulle köpa hunden, stänga in den lite i buren ibland. Just det, det ska man inte. Det är lag på att man inte får göra det. Ja, det är ju klart att du ska stänga in den i buren. Nej, men jag tänkte ibland. Nej, den är olydig, in med buren. Nej, men det är tydligen lag på i Sverige att man inte får ha i inomhus, får man inte stänga in den i bur. Men den kan ju få vara en liten inhägnad. Ja, exakt. En liten hage kan man bygga. Buren får jag väl ha när den är i bilen. Då kan man stänga in den. Fan, du vill bara använda burjäveln. Ja, men jag vill etablera dominans. Ja, men fy fan. Jag vill säga att den ska säga Rasmus innan. Säg så här till hunden. Du behöver mig, jag behöver inte dig. Exakt. Men vet du, en liten fin quote där som jag såg. Jag har ju bara hundar, det har jag min TikTok nu. Ja. Det är ju, alltså, det är, ta mig fan bara hundar. Jag får upp jättemycket hundmemes. Hundmemes? Mm. Så hundar, roliga som hundar som gör lite kul grejer. Ja. Inte hund som dör. Nej. Det får du upp. Ja, bara hundar som dör. Döda hundar. Döda hundar. Nej, men det som jag läste. Hundarna, du är med den i hela dens liv. Mm. Så den, alltså den är, du, så passa på att lek med den liksom. Vad är det för kok? Det var lite djupare. Än så. Den, ja, det är ju, alltså det är ju... Den... Ja. Det var det sjukaste jag har hört. Ja, det, var... det lät inte så gulligt när jag sa det. Det lät mer... Jättedeep. Ja. Vart ville du komma med det? Nej, men jag, det lät bättre i huvudet. Men om jag ska bara förklara lite så här. Den är ju bara med en liten del av mitt liv. Liksom. Så du köper en ny sen så är det lugnt lite. Ja, men den liksom, den ser ju mig som dens pappa. Härskare. Ja, det blir hela livet. Och pappa liksom. Mina. Ja, just inte härskare. Ja. Jag tror inte du ska ha hund alltså. Men, men sen när du får barn då, ska du visa så jävla mycket dominans där också och stänga in den i en liten bur sen? Eller då har jag barnkoppel. Ja. Barnet på vänsterhanden och sen hunden på högerhanden. De kan ju rida på varandra. Ja, det kan jag. Men det tycker jag är gulligt ändå. Inte att rida på varann. Men att vi säger att hunden är det sjukaste cocker spaniel. En kompis som har en cocker spaniel. Mm. Den levde till den var 15. Vad är jag nu? 24. Jag är ju nästan 40 när den ska dö. Det är ändå sjukt. Det är sjukt. Det är sjukt. Ja, och då det jag tänker det, som är gulligt när man får barn. Mm. Och vet att hunden interagerar med barnet och de växer upp ihop. Ja, så säg att jag får barn om 2 år. Fan, vi måste bara säga det. Snyggt ord där. Interagerar. Det var inte så jävla snyggt. Interagerar. Jag sa fel kanske. Ja, fortsätt. Ja, men det är lite gulligt när de växer upp ihop. Och sen hunden blir så här, jag ska ta hand om dig, ung jävel.
Hon blir som, eller den blir som en beskyddare liksom. Ja, men hundar är så jävla, när man är ledsen, då känner hundar av det. De kommer till en och myser med dig. Mm. De flesta. Nej, men det där också, fan, det kommer bli så jävla nice med hundar. Alltså. Det är därför jag hatar katter. Ja, men de har inga känslor där. De är ju dumma i huvudet. Jag hatar katter. Men de är ju fan den vidrigaste varelsen man kan ha. Ja, jag håller med. Men vem fan, ja, okej. Okay. Men de är lite så halvgulliga. Ja, det kanske de är. Ja. På vissa jävla sätt. Men jag vill fortfarande strypa ut dem. De är känslokalla. Ja, men så fort du tittar rakt in i ögonen. Alltså, den vill ju döda dig. Ja, men då kan... Det är ju som att kolla på ett lejon. Ja, de är ju samma. Vet du vad en regel man borde sätta in? Nej. Hundar, om de biter en människa så brukar man ju avleva hundjäveln. Nej, inte i alla fall. Nej, men då, i värsta fall gör man om folk de biter, det. Om de är dumma i huvudet. Ja, men katter borde man ju räcka dem. Rift om det eller bits. Avleva katter. Nej, det är jättelugnt. Ett skott i huvudet bara. Nej, jag vet inte. Nacken och... Vi säger nu att du måste döda en katt. Mm. Du får inga pengar för den känns moraliskt fel. Men säg att du måste dö. Din katt har fått rabies. Du är ensam i jorden. Och du måste döda den här. Hur gör du? Lämna in, tänkte jag säga. Men när du sa att ensam, du är ensam på jorden. Hur gör du för att döda den? Lämnar den i skogen. Lämnar den i skogen bara? Men den kanske hittar egen mat och sånt då? Ja, jo. Men nej, men du måste döda den. Det kanske smittar ut rabiesen. Du har fem minuter. Ja, exakt. Så det blir... Det vill så inte. Du dör sen till slut. Du har fem liksom. Minuter på att döda den, annars dör du själv. Hur gör du? Men du... Vänta, sparkar i väggen. Okay. Ja, men jag skulle typ stampa på den. Åh, oh, fan. Det känns så fel. Men vad ska jag göra? Och du vet, den dör inte direkt. Om jag tar i den, jag kan ju bara... Jag ser den framför mig, den står liksom... Och vet, den kommer liksom riva mig tills jag dör. Din första spark är att den blir bara förlamad och den bara en spade. En spade. Och så sätter man den. Nej, fan det kan ja, inte. Men, ja, nej, kan vi kan inte ta upp det. Jo, du måste berätta. Nej, det kan jag inte. Det är jätteobehagligt. Men, nej, men jag hade hittat en injektionsspruta och så hade jag avlivat den så. Jag hade skjutit den i huvudet bara. Ja, men det tänkte jag, men jag kanske inte har en picadoll liksom. Nej, ja, skitkonstigt samtal sen. Nej, ja. Vi ska inte, vi står inte nej, för tack. Men när de sjuka så är det klart de ska dö. jag tänker nu... Men om de inte kan bli friska liksom. Ja, ja. Jag tänker nu när du håller på att ta upp sådana saker vill jag veta vad du kan om hundar. Ja. För jag drar en quiz liksom om hundar. Ska vi se om du får rätt. Vadå, om jag är redo för hund eller vadå? Ja, det är väl bra. Ja, det kan jag också hålla med om. Ja, men kör. Så får ni andra här också. Nej, men, se ju. Ja, ni båda får hålla lite, men det mest till dig. Ja, bring it on då. Okej, vi börjar med första direkt här. Ja, kör. Hur fan startar man då? Nej. Och så startar quizjäveln. Nu, här. Har du bestämt vad valpen ska heta? Ja, det gjorde jag. Då tycker vi ja. Ja. Perfekt. Vad namnet? Det blir en beskrivning också om du... Uh-huh. Ja. Perfekt. Namnet kommer att bli det första som din valp får lära sig. Ja. För det är bra att veta namn faktiskt innan. Snyggt. Kia. Kukjävel. Ja. Kukjävel. Bomb! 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 Har hunden fått höra namnet än? Ja, någon gång liksom. Det vet jag inte. Om uppfödaren har skrikit Kia någon gång. Tror du den gör det? Nej, men jag tror inte den fattar någonting. Nej, kanske inte gör det. Den är så jävla liten. Ja. Får den plats i en tekopp? Tekopp? Mm. En stor tekopp. En riktigt stor hink. Alltså den är... En gånger en meter? Nej, den är pytteliten alltså. 3x4. Kvadratmeter. Ja. En halv kubiker. Okej. När du hämtar upp valpen då, från uppfödaren, kommer du att antingen låta din valp undersöka hemmet på egen hand medan du passivt bara håller ett öga på hon. Ja. Ha valpen i koppel och ta en rundtur tillsammans i huset. Släpp han fritt. Han får utforska allt själv. Var det rätt? Helst inte. Varför då? Din valp har precis lämnat sin mamma och kullsyskon och ditt hus är helt nytt. Låt valpen bekanta sig med sin nya hemmiljö i egen takt. Va? Ja! Ja, jag tryckte fel om det måste ha varit. Jaha. Ja, men snyggt. Tack. Ja, det är klart man ska. Bra. Jag tänkte också det. Ja. Det, man vill inte ha kopplaren. Nej, det ska man inte göra. Nej. Helst inte koppla den. Trycka in ansiktet där den ska, inte ska kissa liksom. Nej. Kissa inte. Nej, just kanske det. Inte första veckan. Ja, då hade du rätt. Jag klickade fel bara. Jag är lite stressad. Tack så jättemycket. Valpens första kväll hemma kommer den att få sova i mitt sovrum, i ett annat rum. Mitt sovrum. Helst inte. Vadå helst inte? Där håller jag inte heller med.
Här står det, om du inte vill att den ska sova i ditt rum, även som vuxen hund, då kan det bli svårt att bryta den rutinen. Jo, men om man vill säga att jag vill att hunden ska vara i mitt sovrum och sova samtidigt då. Den måste ju kunna klara sig själv. Jo, så är det. Och sova själv. Det jag tänkte... Independent woman. Ja, så är det faktiskt. Ja. Men jag tänkte så här, eftersom den är valp så vill man ju höra den tydligt om den vill ut och så. Så jag tänkte att man skulle ha den här bädden i samma rum. Eller? Den första veckan kanske. Första veckorna. Ja. Ja. När den är som... Oh. Eller? Ja, sen skulle väl jag säga att det är inte bra att den, alltså, jag hade aldrig tillåtit min hund att sova i min egen säng. I sängen? Nej. Aldrig. Nej. Aldrig. Men nu snackar vi inte om sängen utan i samma rum bara. Ja, ja, första veckorna. Ja, tror du de menar i sängen liksom? Nej, nej. Nej, jag vet inte. Men ändå i, ja, men sen bädd i rummet. Men ändå så här, om det ska vara... Jag vill ju inte ha en sån hund. Jag vill ju typ ha en liten... En stor hund. En bully eller något. Ja. En American bully eller en pitbull eller något sånt. Det är ju mer en vakthund på ett sätt. Då ska den ju inte vara puttinuttig och vara med pappa hela tiden liksom. Nej. Då ska den ju vara independent och den ska kunna markera när det är dags liksom. Ja, absolut. Och så lär de sig inte vad jag känner om de bara Nej. Går och håller dig hand i hand. Jag känner det nu första veckorna. Den har gått från sin mamma, sina kullsyskon, så alla tryggheter är borta liksom. Då känner jag att den kanske känns lite trygg. Mm, men där i sovrummet den, inte första natten med två främlingar. Vet jag inte om det är så tryggt. Men vad ska man låta den vara själv i ett hörn då, Jag vet inte, jag har ingen koll, men, ni som är hundägare här nu, kommentera till Rasmus så han får lite hjälp. Men det här ska ju bara att den inte ska ha någon rutin att sova i er säng eller sovrummet. I sängen får den absolut inte sova. Först när den är liten råkar man rulla över den. Nej, men när den är pytteliten så kan den ju leka lite i sängen i alla fall. Det tycker inte jag. Ja, det kan vara bra. Alltså, vet du vad min första tanke är? Det kan man göra på golvet, leka med hunden. Ja, vet du vad min första tanke var? Alltså. När den blir lite större. Och den känner mig och min flickvän. Alltså, det är så här, det är, vi två är hennes härskare. Och du vet, när jag och frugan har lite myspys, så här. Och det... låter lite i sovrummet. Och den kommer och undrar vad fan det är som händer. Det är det värsta som finns. Eller hoppa upp, eller hoppa upp i sängen. Om den hoppar upp och sätter sig bredvid. Ja, jag mitt i akten. Vad fan ska man göra? Så du vet, jag bara tar benet lite så puttar ner den. Och sen bara ner i golvet. Och sen ramlar ner i golvet. Det var en sån liten bit ifrån backen. Sparka iväg den 4 meter. Men det är så, du bara sitter och bara tittar. Man bara, det går inte. Men man, fan, sluta. Ska du vara med? Sa du det här tummen? Hade du någon mer fråga? Okej, vi går vidare. Ja. Promenad i koppel, lära sitt namn, sitta på kommando. Planerar du att börja träningen med valpen efter att den kommit hem? Till ro i Hemnet? Eller direkt första dagen? Nej, nu fattar jag ingenting. Vad sa du? Alltså, du ska promenera i koppel, lära sig namn och sitta på kommando och sådana grejer. Ja. Planerar du att påbörja träningen med valpen direkt när du kommit hem? Ja, direkt första dagen när du hämtar valpen. Ja. Eller efter att den har kommit till ro i hemmet, när den känner sig trygg liksom i hemmet. När den känner sig trygg. Vänta inte. Nej. Nyckeln till framgång i träningen är att komma igång direkt. Ja, det var det jag menar. Första dagen. Du har inte haft det går inte så bra det här. Ska du verkligen ha honom? Vi får hoppas att Emily har lite mer koll. Ja. Så du behöver inte göra så mycket. Ja, men vi kör första dagen. Sitt. Första dagen, ja. Ja, men du kanske kan i alla fall bara... Okej, kom då. Jag kommer. Ja, men försöka träna i alla fall första dagen. Ja, men komma lite på kommandon och lära sig. Så att den får lära sig namnet. Jag har lärt mig, man ska inte säga kommando för ofta. Jag och Emily kom inte överens över ett ord som blir kommandot. Mm. Det blir kom hit. Nej, sa vi det? Kom hit. Jo, kom hit tror jag det var. Och sen ska jag lära den att gå in i buren av sig självt. Den ska ju inte vara i buren. Nej, men jo, den får vara i buren utan dörr. Varför ska den vara i buren? Jag har bäddat i buren. Ja, det är mysigt. Ja. Så då... Varför köper du inte en bädd istället? Ja, du har det också. Ja. Den får välja lite. Ja, såklart. Men jag tänker om den blir omfamnad med tak och lite så här. Jag har en filt över. Så det är det är ganska mysigt. Ja, det ser ut som ett litet hus. En liten hydda liksom. Ja. Så jag tänkte, jag har kollat TikTok. Och då ska man så här, ta en godis. Mm. Och sen ska man göra så en green. Med en godis, och då får du en godis. Och sen ska den göra så kommer ut, får en godis. Och sen ska den in och göra en godis. Och så, då ska man säga, bur!
Och så ska den, du nappar den upp orden. Jaha, det ska jag göra när, ja, och då får du godis. Fast sen till slut ger man inte godis. Exakt. Du ger den för mycket godis så den spricker. Du manipulerar hunden, gör du. Ja. Etablerad dominans direkt. Ja, första dagen som du tog. Okej, då har vi här med ageranden. Och straffa och belöna. Straffa. Eller belöna. Eller belöna. Nej, slår den. Nej, det gör vi inte. Nej, vi ska testa i alla fall. Just det. Nej. Ja. Den mest effektiva träningsmetoden är att straffa fel agerande och beteende. Eller belöna bra agerande och beteende. Belöna bra. Utmärkt. Tack. Jag förstod inte frågan, men var frågan att man skulle straffa den när den gör fel? Gör fel, eller belöna den när den gör rätt? Och båda två? Nej, du ska inte straffa hunden. Men den skiter inne när den är 5+. Du ska aldrig straffa en hund. Det beror ju på vad man säger. Nej, då är inte du bra, du ska inte ha hund. Det beror på vad man kallar det för straffa och vad uttrycket straffa innebär i sådana fall. Jag har lärt mig, ja exakt. Man ska inte slå den liksom. Nej. Ja, nästa då. Vi har middag hemma och din valp ligger och tigger om en matbit. Ja, matbit. En matbit, en bit mat. Matbit. En bit mat såg det. Men jag omformulerade lite. Ja. Antingen okej, han får ta en liten bit. Aldrig. Eller nej, jag kommer inte igenom. Aldrig i livet. Han har sin egen jävla mat. Snyggt. Tack. Bring it on bara. Nej, det är omöjligt. Du kommer stå där om du äter lite antryck. Kom igen, kom igen. Så kommer du ge en mat. Sitt. Ta. Ja, vi kanske sen blir lite äldre. Det först ska du veta sin jävla. Det ska veta rätt och fel. Mm. Det bästa du kan göra precis innan du går iväg när din valp ska vara ensam hemma är att lägga fram leksaker och sätta igång radion. Eller leka med hunden och ge en stor kram. Nej, inte leka med hunden och ge en stor kram. Sätt på radion lite leksaker, sen går det bara. Du ska inte så här, åh hej då, du ska inte göra en stor grej om du ska gå, utan lämna lite leksaker, kolla inte på hunden, gå bara. Exakt. Tack. Och lite musik eller radio gör att så det känns lite tryggare. Jag sätter på konstiga podden. Så du känner oss skrika. Ja. Jag tror seriöst där, för de känner igen min röst. Den, min röst börjar ta sen. Ja, och du vet, direkt när jag träffar dig sen. Det är ju han från konstiga podden. Just det, det är han. Vet du om jag är? Men jag vill att ni ska vara tajta. Jättetajta. Ja. Men vi blir bästa vänner. Jag vill det. Jag vill att den ska känna er bra. Och så länge du tränar den så den inte hugger med. Som Batman. Ja, nej, det kommer. Jag tänker vi kan nästan. Ja, fan. Jag kommer ta den när vi poddar nästa gång. Nej, det blir nästa gång. Så är den med. Ja. Mm? Kan den sitta här i knät? Nej. Mm. Gärna. Kan den få en egen mick? Ja. Okej, sista två då. Ja. Det är bäst för valpen att stanna hemma i trädgården den första tiden. Eller komma ut på promenader och testa nya saker så ofta som möjligt. Komma ut och träffa, utforska världen. Yes sir. Tack. Stensäker. Jag är bra stensäker. Ja, nästa. Din valp visar rädsla och oro för något som är harmlöst. Vad gör du? Skrik. Klappar och gosar direkt med valpen? Nej. Försöker distrahera valpen med något annat? Distrahera med något annat bara. Yep. Ja. För annars känner den att jag är så här. Nej, det är lugnt. Ja, man ska inte tycka synd om hundar. Det är därför till exempel det här med fyrverkerier och hundar. Så har jag läst att folk är ju fel. Folk säger nej. Okej, du, de blir oroliga för hundens skull. Exakt, de blir hunden skitrolig för hunden känner ju känslor. Så man ska, något som är harmlöst. Liksom. Ja, så man ska bara skita i raketerna och typ sitta och chilla. För den blir ju. Alltså, du är ju den största trygghet. Mm. Är du rädd, är hunden rädd. Exakt. Tack för mig. Snyggt. Känner jag mig redo för hund? Jajamensan. Vi tar sista. Om du får rätt på den här, ja, då kanske. Okej, ja, då kanske. Kör. Det bästa för valpen är om valpen är med någon annan. Har du dyslexi? Jag tar om den. Ja. Så, nu. Ja. Det bästa för valpen är om valpen är med någon ofta. Va? Eller att valpen får öva på att vara ensam. Antingen vara med någon hela tiden. Eller vara ensam ibland. Ja, men man vill ju öva att den ska inte vara helt beroende av mig. Lite. Nej. Eller hur? Det måste vara ensam ibland. Ja. Och försöka utforska världen själv också. Ja, och det bästa man kan göra sen. Skaffa en till hund. Mm. Kör med 2 hundar. Får du lära upp varann. Mm. Snyggt. Tack. Tack för mig. Jättedåligt tycker jag. Nej. Nej, skojar.
Nej, men du kommer klara det här. Ja, det kommer bli mysigt. Men jag kan faktiskt se det här framför mig när du står och du ska försöka lära den sitt och liggo. Jag rullar runt. Jag rullar runt. Och du bara efter 5 försök bara, nej, jag skiter i det alltså. Ja, ja. Fuck det här. Men Emily! Kom igen nu! Jag går nu! Jag har orkat det. Ja, men det blir inte en nystart i livet. Mm. Det blir det. Du får vara patient får du vara. Ja. Som fan. Verkligen. Som du har varit med mig alla år. Ja, just det. Men nu är du upplärd. Käften. Käften, det där. Sitt. Bra. Rasmus. Bra. Själv. Rasmus. Själv. Kom in. Rasmus. Jag kommer slå dig så jävla mycket. Ja. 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 Ja, tack så jättemycket för att ni lyssnade på den här podden. Tack som fan för att ni lyssnade på den här podden. Eller om ni har tittat. Har ni tittat? Då kan ni lyssna. Om ni har lyssnat. Då finns det att titta på. Absolut. Och nu när ni lyssnar. Eller tittar. Eller tittar. Eller lyssnar. Så finns det en ny video på Gärninget. Mm. Nej, det. Imorgon. Imorgon finns det en ny imorgon. Video på Gärninget. Imorgon finns det en ny video ja, på Gärninget. Ja, en liten tråkig nyhet. Ja, men det... Mm. Liten... Ni kommer få känna. Ja. Ni märker ganska snabbt vad det är. Och nästa söndag så kommer det ta fatt... Eller... Vad heter det? Ta fatt videon. Nej, vad heter det? Tag. Tag. Ta. Ta fatt. Ta fatt. Ta fatt. Ta i någon. Ja. Ja, vi kommer ta på något. Ska ta på varandra. Så får ni ha det så jävla bra. Ja. Ja. Ha det gött. Ha det fint. Ha det bäst. Hej. Hej.